Dum, da-dum, da-da-da-da-da-da-da-da-dum, da-dum, da-da-da-da-da-da-da-dum. Vi vill nu visa hur även de allra minsta barnen är sociala aktörer. Vid första anblicken så kan det se ut som att små barn, när de leker, att det egentligen bara är kaos. Men de små barnen använder ju inte ord utan visar mycket med sin kropp vad de vill göra och skapa på så sätt gemensamma handlingar. Interagera barnen väldigt fint med varandra och komma fram till en gemensam förståelse även utan ord. För det är ju så att de här barnen, de är inte så verbala ännu utan de uttrycker sig mycket med kroppen. Och barnen, de är delaktiga i att forma sitt sociala liv på det här sättet och vi ser barnen som kompetenta. Och de är agerande individer som har en bra förmåga att fatta egna beslut. Och de kan reflektera över sånt som berör dem.